Vad gör ni egentligen på ert företag? Den frågan kan vara förvånansvärt jobbig att besvara bara så där. Så för att få till ett enhetligt svar som alla kan och som lyser igenom er marknadsföring är det bra att formulera en grundläggande pitch som utgår från problemet ni löser åt era kunder, hur ni löser det här problemet och vad som särskiljer er från era konkurrenter. Lycka till!